men det räcker nog. Ja, tack för hjälpen. Jag hoppar upp. Thank you.
topp var ju bra. Ja. Man topp var ju bra. Ja. Men det här var fan sjukt. Jag tänkte, nu blir det samfållan för oss båda här. Han sitter bara med händerna på en tank. Ja. Han går upp först och ingen hinner det fatt i röd grupp. Det kan du förstå. Ja. Så. Oh. Det kan jag göra. Fan. Ja, jag behöver inte vara så feg på gasen. Lita på festen.